Bara två mål på de fem senaste. Östlund i mål! Noah Östlund! Lassen spelar in för Sylvegård som gör 3-0 Malmö! Emil Sylvegård gör 3-0 med 2,3. Händemark gör det där skickligt, frigör sig in framför mål. Donovan håller inne första skottet. Kan han hitta ett skottläge i andra när han spelar? Och det kallar Balik och pucken i mål. Ja, det blev gott om trafik framför Ersson. Och till slut tar sig pucken förbi Brynäs målvakten. Och